Nu har jag lagt ut en hel del klipp och som ni märker så är det mycket trams och flams från min sida. Och jag kan tänka mig att jag kan framstå som en ganska oseriös person, vilket jag är för det mesta. Men jag har också seriösa sidor. Så jag tänkte berätta lite om min seriösa sida jag har. Jag får mycket frågor om vad jag jobbar med. Och skulle jag liksom alltså dra upp allting som jag är involverad i skulle ta en hel dag. Men jag la ut ett klipp där jag berättar om den sämsta affären jag någonsin har gjort. När jag blev blåst på 250 000. Och då tänkte jag som kontrast där så kan jag berätta om en bra affär som jag har gjort. Man kan säga att jag är investerare. Jag investerar i allting typ. Jag har alltid varit skitdålig på att spara pengar på sparkonton och så här. Så att när jag har fått lön så har jag liksom bara tagit alla, hela lönen och bara investerat i höger och vänster. Jag har investerat i allt. Travhästar och bilar och privata och publika aktier och alla värdepapper som finns och fastigheter och allt möjligt skit. Och jag har alltid gjort liksom, jag är fullinvesterad jämt. Alltid har varit för i alla fall. Så en gång gjorde jag en investering. Jag investerade 2 000 000 kronor. Lite över 2 000 000 kronor. Och dagen efter den här investeringen så tog jag dit en mäklare som fick göra en värdering. Och den här investeringen blev värderad till över 4 000 000 direkt. Så 2 veckor efter den här investeringen så gjorde jag med över 2 000 000 kronor i vinst. Och det är en jättebra affär. Men det bästa med den affären var att den här investeringen gav mig intäkter på över 2 000 000 kronor varje år utan att jag behövde röra ett finger. Så det är en riktig solskenshistoria. Och solskenshistorier har jag jättemånga utav. Så om ni liksom vill att jag ska snacka lite mer så seriöst ibland, lägga ut såna här klipp om investeringar och business och sånt som jag är ganska intresserad av och är hyfsat duktig på, så kommentera det och tumma upp det här klippet. Och om ni tyckte att det här var det äckligaste ni hört, att ni bor på Jantevägen 7 i Sosseberga och att liksom ni hatar mig nu, så kommentera det. Så blir det väl inga mer såna här klipp. Men ja, det var i alla fall en solskenshistoria som kontrast mot det andra klippet där jag berättade om att jag blev blåst. Jag vill också tacka för alla kommentarer jag får, all den respons jag får på YouTube. Jag har fått tusentals positiva kommentarer. Alltså skitsnälla kommentarer. Och det är så jävla kul att läsa. Man blir jätterad när man läser det. Så tack så mycket. Tack så mycket. Hej.